Ett schackbräde har 64 rutor. Vi lägger en riskorn på första rutan, två på andra, fyra på tredje, åtta på fjärde och så vidare. Hur många riskorn blir det på sista rutan vi börjar med? Ja, där. Okej, det här är jätteviktigt att lägga märke till. Därför att 1 är lika med 2 upphöjt till 0. Därför att här är det 2 upphöjt till 1. 2 upphöjt till 2. Och sen 2 upphöjt till 3 i fjärde. Så det betyder att vi subtraherar 1. Därför vi börjar med 0. Så har vi 2 upphöjt till 63. Om vi räknar den så har vi 2 upphöjt till 63. Så har vi 9,22 multiplicerat med 10 upphöjt till 18 betyder den. Alltså 9, då måste flytta kommatecken i 18 gånger. Den här e betyder exponent och vår bas är ju 10. Okej, skriv ett uttryck för antalet riskorn på rutan nummer 1 så har vi, vi kallar väl riskorn R. Är lika med 2 upphöjt till 1 subtraherat med 1. Okej, vilket nummer har rutan med ungefär halv miljon riskorn så har vi 2 upphöjt till 1 subtraherat med 1 är lika med halv miljon. 5 gånger 10 upphöjt till 5. Halv miljon. 500 000, ja. Då kan vi lösa den ekvationen. Shift. Katalog. Solve n. Så har vi 2 upphöjt till. Tar vi x då, minus 1, x minus 1, är lika med 500 000. Vi skriver 500 000 om ni vill. Det går bra också. Då får vi, då är det den 20:e rutan.